Ja, nu är kaffedags. Om man visar den här gammal box. Så, boxen är borta. Ingen alkoholreklam. Gör ni med ert kaffe? Bryggkaffe, espresso. Hade en espressomaskin förut faktiskt. Lite stökigt sådär. Den här har vi kört många år. Ja, det är väl en halv kopp till extra sådär. Ja. Ja, men förra helgen så körde jag ju Keps Cup gånger två. Det var en ganska bra vecka. Det var en tuff avslutning. Måndag tog jag vilodag. Så nästkommande vecka, det vill säga den som har varit nu, så var det planerat en basvecka. Zon 2 är så mycket som det bara går. Jag fick in ihop 5 bra pass på raken. Det var väl ett pass där på fredagen. Då ringer Niklas och frågar om vi ska åka iväg och köra Lida Loop-banan. Och det är lite svårt att köra zon 2 på Lida Loop, även fast vi tog det jättelugnt. Så när jag kom hem sen så var faktiskt passet bas. Fick ihop drygt 12 timmar förra veckan. Jättenöjd med det. Och på söndagen, så att måndag var vildag och söndagen var vilodag. Och sen den här veckan skulle ju vara lite mer högintensivt, men ändå lite mer vilovecka. Det blev en vilodag på måndagen. Eller nej, det blev inte vilodag. Jag körde ett pass på måndagen också, men jag skulle åka upp till och köra tävling hos Tommy. Men det var, jag kom inte upp. Jag hade så himla svårt att sova den natten faktiskt. Kan bero på att jag kanske hade tränat hårt i veckan, eller man får ju känna efter i kroppen. Körde The Ringer igår och ska ut och köra ett mängdpass på Swift idag. Det är snö och is ute. Den här helgen blir det Keps Cup, så att det kommer inte bli lika många pass och inte lika lång tid heller. Men de passen som är kommer kanske vara bitvis lite mer högintensiva. Så nu kommer vi in på det här med också med mängdträningen och distans som jag tänkte vi skulle prata om idag. Så, en riktig balja, kaffe. Det är aldrig fel. Ja, men distans. Först och främst så ska du tänka efter nu, vad är det du ska köra? Vilka tävlingar? Pratar vi långlopp? Pratar vi halva långloppet? Hur mycket har du tränat innan? Det här är en väldigt brett snack om hur du ska bli bättre inom mountainbike. Och självklart så är inte det här specifikt för var och en, utan man får liksom lägga in själv hur man har tränat och vilka mål man har. Men man kan säga så här att tid och distans, ska vi köra ett långlopp till exempel, så bör du ju träna så att kroppen förstår att den ska klara av de här distanserna och den här tiden. Så hur lång tid tror du att ditt långlopp tar? Ja, det kommer ju ta någonstans kanske mellan 3-5 timmar då, säger vi. Då bör du ju träna där omkring så att kroppen förstår att den ska klara av det här. Och även då distans såklart. Så att jag menar, ett långlopp ligger ju på mellan 6 och 8 och 9. Det finns väl några boxdansturer som är lite längre. Och då bör du ju träna på det. Så att jag skulle ju rekommendera att gå in igen och titta på mina de här träningsmål- och motivationsfilmer. Där är det ju flera. Ja, men det är Fredrik Eriksson, vi har Tommy Olsson, vi har Kjell Friberg bland annat som pratar om lite grann hur de tänker och inför sina upplägg inför långlopp. Jag har även Tobias Stridsberg som är landsvägscyklist som pratar mycket om träning. Ja, man kan få lite goda tips där egentligen. Jag tycker att det som Kjell Friberg nämnde, att han kör, han brukar försöka få in 1-2 pass i veckan på minst 3 timmar. Och det tycker jag är en bra måttstock. Där ligger ju ett långlopp ungefär i kring. Och jag menar, kan du sticka ut och köra det i zon 2, eller kanske ut och köra fartlek, komma hem lite trött, så du vet ändå att du klarar 3 timmar. Försöka få in det 1-2 gånger i veckan. Då är du ju redan där uppe i 6 timmar. Om man pratar då tid kontra distans. Enligt mina egna erfarenheter så skulle jag säga att det finns en magisk gräns
för mig i alla fall, vid 10 timmar. Jag märker att de åren när jag kunde hålla mig där, då gick det bra. Sen när man kommer ner på 7-8 timmar, nu pratar jag effektiv cykeltid, då känner jag liksom att det funkar. Jag klarar av att cykla långlopp på det om jag har det som en veckobasis. Kommer man ner under det, då börjar det bli jobbigt. Och jag såg ibland att ibland kan jag ligga på så här 4,5-5 timmar cykeltid i veckan, och det är för lite. Så det är också det jag menar, det är mitt mål nu i år att försöka komma upp i de här timmarna. Den här veckan kommer jag inte komma upp över 10 timmar, för att ja, jag vill inte ut och cykla det här. Det är halt och jag har tagit av dubbdäcken, och nej, det är inte min kopp av te helt enkelt. Jag kommer köra mycket Swift. På söndag så arrangerar vi en kepskump-tävling i Bastmora. Kom gärna och kör. Jag tror att det kommer vara, nu ligger ju snön ute, men på söndag så, det kanske kommer finnas lite snö kvar, men det är ingen som går där, så det kommer inte vara isigt, utan det kommer köras upp ganska snabbt. Kanske lite, det kanske ska bli lite sladdrigt. Så där har ni ju mina tankar kring distans och tid. Var det oklart? Ställ gärna en fråga där nere. Och nu, jag måste bara säga det att om jag går in och tittar på liksom lite statistik på YouTube, så ser jag att det är fler som tittar på mina filmer som inte prenumererar än de som prenumererar. Och så kan ni som inte prenumererar redan, kan inte ni bara trycka på knappen? Det underlättar jättemycket för mig, och det stimulerar ju mig ju fler som prenumererar, och även såklart likea på like-knappen. Så like-knappen och prenumerera, det är liksom, det är mina morötter. För att liksom kortfattat då sammanfatta det hela. Kontinuitet, ja. Försök, alltså man säger så här, tre dagar i veckan, då ligger du liksom stabilt, anser jag. Eller 4 gånger i veckan, då kommer du kliva upp lite mera, och kommer du upp i 5 pass i veckan cykel, då kommer det verkligen börja ske en utveckling positivt. Sen måste man ju hela tiden tänka på och känna efter, hur mår kroppen, hur mår jag idag? Man ska inte vara rädd att ändra på sitt program, anser jag. Känner du att nej, nu idag är jag riktigt sur alltså. Ja, nej, men då ta en vilodag. Jag hävdar ju liksom att många, att man kan liksom träna mycket mer än man tror. Ja, men återigen, du måste känna efter. Det får inte bli för mycket. Du måste tillåta dig själv att vila, för att det är under vilan som kroppen återhämtar sig och bygger upp sig. Träningen bryter ner, vilan bygger upp. Så att det är en vågskål som man måste tänka på och äta såklart och allt det där. Ja, men veckan som sagt var skitkul. Det var mycket snack på cyklingen. Ja, den där. Ja, här är med. Ja, fantastiskt bra. Vätterrunda. Passa vätterrunda. Ja, det kommer du. Så att det var en rolig cykelvecka. Mängd träning är ju roligt. Det är liksom, det är mumman i cykel. Ja, kaffe är ganska gott. Ett tag så tyckte jag inte om kaffe. Jag började inte dricka kaffe förrän efter, ja, men över 30 i alla fall. Men så är det. Fast i träsket. Det är kul att det är så många som följer mig i alla fall. Det tycker jag är jätteroligt, och det ska bli jättekul att träffas på. Jag kommer köra Kolmårdsbiken. Då kommer det kanske, det är ett bra genrep inför långloppskuppen. Kommer vi upp till 1000 prenumeranter, då ska jag försöka få till en riktigt häftig grej som jag tänkte låta ut bland de 1000 som prenumererar på min YouTube-kanal. Så hjälp mig nu och tryck i den här knappen. Det vore så jäkla kul. Det är ju en av ja, skitsamma. Vi glömmer det. Men börja prenumerera, och så hörs vi. Hej!